Logistikpodden. Logistikpodden. Varmt välkommen till Logistikpodden, din dyna i loungemöbeln. Ja, nu är det faktiskt dags att starta upp hösten och vi har en massa spännande framför oss. Men som vi såg sist, vad har hänt i ditt liv, P.O.? Jag har jobbat stenhårt faktiskt. Hela sommaren har jag legat på knä och använt ben, rygg, armar och trasiga fingrar numera för att bygga och gräva och fixa i ordning trädgården. Och det är lite logistik i det, va? Mängder. Man får praktisera det man jobbar med på ett praktiskt plan dag ut och dag in och utan att tänka på jobbet överhuvudtaget. Det är väldigt, väldigt kul. Det går bäst. Det har gått jättebra. Jag har byggt en massa staket och jag har fått jobba praktiskt som ingenjör och konstruera saker och sådär. Det gillar jag. Ja. Själv har jag ju bott på en ö några veckor. Och det är lite samma sak där. Hur många personer är vi? Vad har vi kvar i skafferiet sen sist? Gäller att försöka komma ihåg. Och vad ska vi faktiskt köpa med oss? Och färskvaror som går åt och lite konserver följer den lite längre perioden. Jag brukar ofta använda matlagning som ett så att säga, föreläsningsexempel när jag pratar om logistik. Och då brukar jag ofta använda snabbmatsrestauranger och sådär för att där är det liksom ett begränsat antal produkter. Men ni som bor på en ö då, låt säga att ni råkar ha kidneybönor, ni råkar ha lite sallad, ni råkar ha lök och ni råkar ha några andra grejer hemma, så kan ni göra ganska många olika maträtter av dem. Precis. Efter ett tag så lär man sig ju vissa grundingredienser som alltid är bra att ha. Sen är det ju fantastiskt också med den här receptfloran som finns tillgänglig på nätet. Oavsett vilka konstiga ingredienser man har hemma ska man nästan alltid hitta något recept och sen så gäller det att frifräsa lite. Och det är ju där analogin inte riktigt hänger med då, för att du kan inte bara börja göra en annan bil när just den här framskärmen till den här Volvo-modellen är slut och i fabriken. Nej. Utan du har ganska klar och tydlig klara och tydliga alternativ på vad du måste eller vad du kan göra med dina komponenter. Men i matlagning är det inte riktigt så, för det är ganska många generiska grejer. Ja. Men jag vet ju att du körde det exemplet när jag började jobba på Chalmers, så det tyckte jag var så himla kul. Innan dess hade jag bara stött på just företagsexempel. Men du har ju praktiserat det i lite större skala också, det här med matlogistik. Jag tänker på din 50-årsfest. Ja, jag fyller ju 50 senare i höst, men då går det inte att ha utomhuskalas i oktober. Utan jag så redan här kommer ju egentligen logistiken in, som bestämmer att du har valt att lägga det vid en annan tidpunkt. Exakt. Inte postponement då, vad heter det? Ja, precis. Man tar ut i förskott. Ja, precis, speculation. Brukar vi säga motsatsen till postponement, men kanske inte i det här fallet. Jo, jag hade i helgen som var nu ett ganska stort kalas med nästan 80 pers hemma. Och till det så byggde du och lagade mat, vet jag. Jag lagade nästan all mat själv, vilket var ganska mycket jobb med det. Vilket var jättegott eftersom jag precis har fått lunch. Idag sitter vi hemma hos P.O. i hans arbetsrum, kan man säga. Ja, som studio. Också är poddrum. Min studio. Vill ni veta hur jag byggt den så kan ni lyssna på Podgeek, för det berättar ju allt om det där om man är intresserad av poddande och sådär. Och vill man se vackra omgivningar så beger man sig till Åsa strax söder om Göteborg. Eftersom jag körde fel på vägen hit så fick jag se en del av den fantastiska omgivningen här. Här är väldigt, väldigt fint. Men när man väl landat ner till det, tillbaka till 50-årsfesten. Ja, alltså temat var Trumps mur, kan man säga. Plus minus 30 mil. Ja. Så Tex-Mex då. Det var ganska många maträtter, det ska det ju vara. Det ska vara något på kyckling, något på oxkött, något på fläskkött, något på bönor och gärna en massa salsor och tillbehör och grejer. Så att det var en flora av olika maträtter som alla skulle lagas. På den skalan då, var det något som var lättare eller svårare? Kött, kyckling, vegetariskt? Alltså alla rätterna i princip, utom möjligtvis den här bönrätter och sånt, är ju långkok. Det vill säga de ska stå och puttra på ettan hela dagen. Och då blir de bara bättre och bättre och bättre. Så jag hade ju förberett. Alla de här rätterna var ju lagade flera veckor i förväg. Ja. Och sen frysta. Och sen tog jag fram dem ett par dagar innan och fick dem tina lugnt och fint i kylskåp.
så är du då planerat egentligen rätt så länge. Det vill säga både när du ska ha ditt event och sen räkna bakåt för att göra de här långkoken, frysa in dem. Sen ska de tina och så ska de värmas upp. Ja, jag tror jag började nog planera för 9 månader sedan. Ja. Något sånt. Och sen har man liksom gått och kanske ska laga det och sådär. Så att, jo, det är mycket bra. Jag är ju en av de som tycker att planeringen är kanske roligare än själva genomförandet. Så, det, som logistiker kanske man delar den känslan med många andra. Vad vet jag. Men det är rätt kul att planera. Till slut när det var som mest komplext så hade jag en A4-lapp för varje maträtt. Där jag skrev upp vad som skulle hända med den här maträtten varje dag. För vissa grejer skulle göras vissa dagar och så vidare. Och sen strök. Så varje sån maträtt hade sin egen liten to-do-lista. Lade också in påminnelse då i kalendern? Nej, eller? Det behövde jag inte. Utan, för jag levde ju med det här projektet dagarna innan. Utan jag visste att på torsdagen så ska jag åka och hämta det. Eller göra det. Laga det. Hacka det och så vidare. Så att jag hade liksom... Man betade av dagens lappar. Och man fick inte gå och lägga sig förrän de var slut. Mm. Lite grann så försökte jag jobba. Sen blev det kaos ändå. På grund av att... Men jag hade hjälp, jag hade fantastisk hjälp här. Ett par tjejer kom som jag hyrde in som fixade allting som jag inte hade tid att göra samma dag. Mm. Duka ut, fixa, hacka grönsaker. Fick de också en lika fin lista då? Eller var det mer spontant? De fick en annan typ av briefing. Och de var helt fantastiska. Sen hade jag 2 bartendrar och de skulle ju också servas med diverse inköp och sånt också. Men sen gjorde ju de sin grej när de kom. Så att, nej, det var väldigt, väldigt lyckat. Och om du ska se tillbaka på det och tänka så här, var det någon logistik som skulle kunna bli bättre? Vad var det? Det hade ju inte behövt regna så jäkla mycket. Jag hade tält, jag hade planerat för regn. Vi pratade om det tidigare här, att man ska ju inte planera för best case. Man ska ju planera för worst case, och det hade vi gjort. Vi hade tur när maten skulle serveras då. Eftersom det var många olika varianter så var det väldigt många olika liksom kärl som skulle ut. Just då var det uppehåll. Så vi kunde göra det ute. Annars hade det varit jobbigt. Men hela det här med flödet, hur man tar mat och så vidare. Det är en sak hur i ordningen du vill duka ut i. För att man vill ta det varma sist och så vidare. Men det är en helt annan ordning folk vill ta i. Yes. Och jag märkte också att saker som stod tidigt då tog slut. Medan saker som stod sent i flödet tog inte slut lika fort. Mm. Så den picklade rödlöken, den tog slut ganska snabbt, för den stod nästan först. Bytte du plats då efterhand? Så det som du var lite jag kan kvar säga att det var mitt under min 50-årsfest. Jag reflekterade faktiskt inte över det här förrän det var för sent. Ja. Så kan vi väl säga. Men det gick alltid räckte och det var uppskattad mat och så vidare. Så att, nej, det var roligt. Så 3 bästa logistiktipsen då till lyssnarna som planerar något stort? Saker tar längre tid än vad du tror. Planera för worst case vad gäller väder, vad gäller allt möjligt. Och ha många handdukar hemma som du kan lägga ut på golven. För när det ösregnar och alla ska in och gå på toaletten och så vidare så drar de med sig både det ena och det andra. Ja, precis vad jag tänkte fråga efter. För det var också en sån reflektion. Men du, jag tänkte vi har tänkt introducera ett litet nytt komponent här i magasinet. Ja. Vi tänker att det första man behöver göra för att man ska kunna förbättra logistiken, det är att man ska hitta logistiken runt omkring sig. Så att för att inspirera er lite så tänker vi att vi väljer en slumpmässig bild från nätet eller från era telefoner eller vad det är, om ni vill skicka in. Och så pratar vi helt enkelt om logistiken som vi ser på bilden. Och där är det alltså fritt för er. Skicka in en bild om ni är så här. Ja, jag undrar, finns det någon logistik i min tillvaro överhuvudtaget? Så kan man skicka in den, logistikpodden, så kanske just din bild kommer med. Eller bara att ni vill utmana oss. Det här tror vi inte att ni kan hitta någonting om logistik i den här bilden till exempel. På en sten. Precis. Ja, eller vad det nu kan vara. Eller en gullig kattunga eller något. Ja, det finns ju en och annan sån bild på nätet. Vi har hittat en bild, jag ska lägga fram den här. Det här är en bild på ett café, Nina. Ja. Och här finns ju egentligen jättemycket. Det ena är ju det här byggprojektet som du var inne i. Mm. Alltså överhuvudtaget, någon måste ju ha tänkt hur ska man röra sig det här. Designat. Hur stor behöver den här disken vara då? För att vi ska få plats med de saker som vi vill ha lätt tillgängliga för kunderna. Och för oss själva när vi står där. Så att vi inte behöver vända ryggen till. Vad händer om man har en för lång disk då? Så länge man har plats för det tänker jag att...
Ja, för den kan ju ta upp värde för lite där du kunde ha haft ett bord för gäster istället, till exempel. Så det är ju alltid en trade-off. Det finns ju trade-offer överallt. Precis. Mm. Sen tänker jag, för här ser man ju faktiskt att det finns ett antal barstolar också. Så blir den för lång så kan man ju alltid sätta några gäster där. Ja, precis. Och hänga lite, ungefär som på barer. Mm. Att man kan faktiskt sitta och snacka med sin barista eller vad det är, när man får sin kaffe. Ja, för här var det en gigantisk kaffemaskin som vi kan se på bilden här också. Och då har de ju bestämt sig för att kaffe ska vara någonting centralt här. Ja. Och då kan man ju också fundera på, man har en liten meny där bakom oss på griffeltavlan. Hur ofta ska man variera den? Vilka ingredienser behöver man ha hemma? Hur många val ska man ha? Mm. Valen påverkar ju också kanske hur lång kö man får när det är väldigt många där. Ska man välja mellan en chai latte eller en kaffe med lite hasselnötssmak på. Mm. Så att det finns ju väldigt mycket. Och sen så gäller det ju att köpa hem råvarorna. Hur mycket ska man ha? För att det här är ju färskvaror, säkert mycket. Och hur länge håller de sig och är fräscha fortfarande? Ja, om man ser då antal beslut som måste fattas, så brukar vi ju ofta när vi beskriver stora komplexa system, och det här är ett komplext system, så brukar vi försöka dela upp det så att man liksom har något hanterbart att hänga upp det på. Och då brukar vi dela upp det i strategiskt, taktiskt och operativt perspektiv. Och typiska strategiska beslut som måste fattas med ett sånt här café, det är ju: vad ska man ha för typ av sortiment? Alltså, vi ska ha kaffe, vi ska ha te och så vidare. Hur stor lokal behöver vi? Hur ska inredningen se ut? Vilken känsla ska vi ha? Vilken typ av kunder ska vi vända oss till? Det är typiskt sådana beslut man fattar ganska tidigt och man lever med dem ganska länge. Ja, det är de långsiktiga besluten. Sen så har man ju den operativa. Ja, lite taktiska däremellan. Ja, men jag tänker att ofta är det liksom de två extremerna på skalan då. Ja, operativa är då vilken kund ska jag ta först? Ja, också bemanningen för dagen. Har vi väldigt mycket personer som går förbi på väg till jobbet, så vi behöver stor bemanning mellan 7 och 9. Och vem ska stå där då? Är det Lena som är mest flink vid kaffemaskinen, eller är det Claes som är väldigt bra på att ta kunder som är lite kinkiga? Och helt plötsligt så tar den laktosfria mjölken slut. Ja. Vem skickar man till ICA för att köpa några paket? Precis. Vem av dem kan vi undvara just nu utan att försämra kundupplevelsen? Och ska jag springa ut till disken nu med de här överblivna glasen, eller ska jag ta nästa kund? Vad är mest effektivt för att få ett bra flöde över dagen? Kryllar av beslut. Ja. Mängder hela. Och den här nivån vi lämnar då, den taktiska nivån, det är ju den här, vad ska vi satsa på kommande halvåret? Ska vi anställa en person till? Ser vi att den här festivalen som ska vara på torget strax utanför kommer att innebära någonting för oss i juli månad till exempel? Hur ska vi hantera det där? Då är man inne på de här taktiska besluten där man på medellång sikt måste fatta beslut som sen man måste leva med på operativ nivå. Hur mycket glass tror vi går åt under sommaren? Mycket, får man hoppas. Ja. Mm. Så att, nej, men det är som, nere på våran strand här så finns det en kiosk. Mm. Och den hyrs av, jag tror att ingen har haft den i mer än 1 eller 2 år i rad, utan den hyrs av olika entreprenörer varje år. Något år var det ett gäng gymnasieelever som hade den som sitt partyställe, kan man säga. Ja. Här nere. Något år har det varit ganska seriösa, de hade kaffemaskiner och sådär. Men där är det också alltid extremt väderberoende. Och man tar en finansiell risk när man köper på sig de här lagren då. Mm. För man måste få sålt det till slut. Och säsongen är egentligen ganska kort. Så egentligen behöver man mer vara inne på foodtruck då. Att är det fint väder så åker man ner hit. Är det sämre väder så åker man dit. Personerna, man åker dit kunderna finns. Ja, köpcenter och sånt. Tragiskt. Det är de här, precis. Nej, men vi pratar ju om de här olika nyttorna i logistik. Och det finns olika listor. Men tidsnytta, det är ju ganska vanligt att man pratar om. Det vill säga att man vill ge kunder tillgång till saker när de vill ha det. Och en riktigt bra espresso för 50 spänn. Den är värd 50 spänn om jag är riktigt sugen på en riktigt bra espresso och råkar befinna mig på ett ställe där de erbjuds. Den är inte värd 50 spänn om jag är hemma och har en egen espressomaskin. Precis. Då är den helt annan. Men sen har du platsnytta, och det är ju, de hänger ihop, tids- och platsnytta. Det vill säga att saker finns tillgängliga där man vill ha dem. Och det är den här foodtrucken då, eller glassbilen. Den kan antagligen sälja ganska mycket glass på en badstrand. Ganska lite glass i ett industriområde.
när det är soligt ute. Men kanske tvärtom på vintern. Mm. Så att ja, det finns lite olika sådana här nyttor. Men de två är nyttor är så saker värda att betala för. Och det är ju det som sen sätter pris. För att, och det här har jag haft som föreläsningsexempel faktiskt för studenter där de har fått fundera på. Varför är en dubbel espresso inte dubbelt så dyr som en enkel espresso? Ska jag ta på det? Brukar de ha enhetliga svar eller brukar det vara stor variation? Ja, jag har gjort en undersökning av vad kaffet kostar i alla kaféer på Chalmers. Mm. Och då ligger en enkel cappuccino kanske 24 kronor och en dubbel 30 kronor. Något sånt. Mm. Den typen av skillnad. Och förklaringarna, det är ju många förklaringar till varför. Jag menar, kaffet är ju en ganska dyr komponent i för sig i den. Och då är det dubbelt så mycket kaffe. Men du har bara en ställtid. Ja. Du har enormt många fasta kostnader som allting ska vara med och bidra till. Lokal. Lokaler, personal, hålla upp ett sortiment och så vidare. Så att den här rörliga delen är en ganska liten del av priset egentligen. Mm. Plus att priset är inte baserat på kostnader utan det är baserat på marknaden. Ja. Och vad marknaden är villig att betala för. Och då hamnar man på en sån här situation. Och det är precis det som ett sånt här café hela tiden måste brottas med. Mm. Vad ska vi ta betalt för grejerna? Ja, det är inte vad råmaterialet kostar utan det är ju för att få sålt det helt enkelt. Precis. Men det tänker jag, har vi haft lite sommartema och under sommaren, om du har missat, så finns det både ett gott avsnitt från Almedalen, både vad som hände på Almedalen och hur man egentligen arrangerar Almedalen som du kan glädja dig åt. Och det var också ett avsnitt som handlar om semesterlogistik, förra avsnittet då, där vi bland annat pratade med Mattias Hellner som till vardags är vd på Stark Arvid men som tog ett år ledigt med sin familj och åkte ut och seglade bland annat över Atlanten. Hur ska man tänka med segellogistik? Det kanske är dags att börja planera för nästa sommar redan nu för att drömma sig bort lite. Men du, ett annat återkommande tema är ju Amazon. Har det hänt något nytt på den fronten? Det händer grejer runt Amazon hela tiden. Jag väntar ju med spänning på att nya säsongen av Primed, en favoritpodcast som jag har om just Amazon, att den ska komma i höst. För och fascinationen för just Amazon, är det för att det är teknik? Nej, det är för att de har växt så otroligt fort. De gör det med hjälp av logistik, de gör det med hjälp av digitalisering och de gör det på bekostnad av väldigt många andra. Mm. Så att jag kan rekommendera Primed, podden Primed, som produceras av journalister i Seattle där alltså Amazon har sitt högkvarter, eller ett av dem numera. Och de är ganska kritiska. De granskar vad Amazon gör med vår livsstil och så vidare. För i USA så är Amazon närvarande på ett sätt som de inte är här än. Ett exempel på vad som har hänt nu senaste är att Amazon har fått problem med en av sina underleverantörer. Det är transportföretaget, jag tror det var FedEx, som har varit en stor leverantör till Amazon. De har alltså levererat många av Amazons paket. Men sen har Amazon börjat bygga upp egna transportflottor och börjat köra ut eget gods. Och när det var dags för omförhandling med FedEx så drog sig FedEx ur det avtalet. För nu helt plötsligt så var Amazon inte längre en kund utan en konkurrent. Mm. Och det här är ett företag som agerar på alla lager, på alla marknader och i många olika roller samtidigt. Så att det här är oundvikligt att det blir så här att de kommer att bli både kundleverantör och konkurrent till samma aktör. Mm. Så att det där tycker jag är lite intressant faktiskt att följa. Och vad tror du kommer att sluta? Ja, Amazon kommer att fortsätta växa. Vi kommer att se dem i Sverige snart, tror jag. Men det har man pratat om ett tag, va? Ja, jag har börjat handla på Amazon nu i Tyskland. Ja. Jag kunde bli Prime-kund i somras. Det har jag inte kunnat tidigare. Så jag är Amazon Prime-kund nu, fast i Tyskland. Och det innebär? Det innebär att jag får vissa erbjudanden, jag får fri frakt, jag får diverse tv-kanaler och så vidare. På tyska dock. Yay! Ja, men det här var något som inte var möjligt för ett år sedan. Mm. Helt plötsligt kunde jag bli det och jag hoppade på, jag vet inte om det var en glitch. Men jag är Prime-kund och betalar en årsavgift för att vara det.
men i Jury då, och i Tyskland. Så vi har länge kunnat handla via Amazon. Det är många av er som redan har gjort det säkert som lyssnar på det här. Men att bli den här Prime-kunden och att få Prime, det vill säga att de levererar hem till din dörr, det har vi inte i Sverige ännu. Det här friktionslösa shoppingen. Där du har en app där du bara matar in, jag vill ha glödlampor, jag vill ha kattmat, jag vill ha en ny grep till min kompost. Allting köper du på samma ställe och dagen efter eller två dagar senare så står det utanför din dörr. Och du har inte betalt någonting för själva transaktionen. Du betalar bara för vad varorna kostar. Du betalar inte för frakten. Du betalar en avgift varje år. Men då får du tillgång till en massa andra saker också så att du ser inte transaktionskostnaderna. Den friktionsfriheten har vi inte ännu med Amazon. Men är inte det också ett hinder, tänker jag? För när jag jobbade i byggbranschen så var det just ett hinder för utveckling. För man sa att logistiken hos oss, den är gratis. Så att alla alternativkostnader som man redovisar var ju icke önskade. Och det är ju så att Amazon, det är ju inte gratis. Nej. Amazon bygger på att ständigt växa. Det är min bild av dem. Jag är inte Amazon-expert, men det är min bild av dem. Det bygger på att de har ständig tillväxt. Det bygger på att de får en stor volym Prime-kunder som betalar en fast avgift varje år. Som är med och finansierar. Och sen att de har ett antal naturligtvis transaktionsavgifter som plockas in. Inte bara av slutkunden utan också av deras underleverantörer. Det vill säga de som säljer varor via Amazons ekosystem betalar ju pengar för detta. Ja. De betalar pengar för att hamna högt upp i söklistor. De betalar pengar för att göra... för att Amazon ska leverera deras varor, lagerhålla deras varor och så vidare. Jag vet, jag har haft upp detta tidigare, att Amazon har ju nu börjat göra sig av med folk. Det vill säga i lager där de har lagerfört varor åt andra har de nu bara sagt till sina underleverantörer, vilket är kanske en liten e-handlare från landet som tycker att det har varit smidigt att Amazon har ett lager med mina grejer. Då har de bara sagt att nej, nu, ni kan fortfarande ställa via oss, men ni måste lagerhålla och skeppa ut alla ordra själva. Men kom ihåg att Prime-kunder ska ha 48 timmars leverans. Och det ska inte kosta något. Alltså de har börjat dra tumskruvarna för att dra ner. Och sen automatiserar de ju stora delar av sina lager också. Jag har inte siffror på det, men det är en enorm utveckling. Och jag är inte riktigt säker på att den är lönsam än för dem. Mm. Spännande. Själv har jag faktiskt hittat lite vidare. Vi har ju pratat om det här med klimatsmart och flyg och dylikt. Och då hittade jag en liten länkare faktiskt om att några Chalmers-forskare har tagit fram ett webbaserat verktyg som heter klimatsmartsemester.se där man kan gå in och titta då var ska jag åka, vilket transportslag har jag tänkt, hur många nätter har jag tänkt vara borta, har jag tänkt på hotell eller har jag tänkt på hemma hos någon, och så kan man få uträknat då hur mycket utsläpp det blir, beroende på vilka val man gör. Och också hur stor andel det utger av den här utsläppskvoten som man har räknat fram att är möjlig om vi ska hålla 2% eller 2 graders målet. Mm. Så en slags dashboard för dig som ska ut och resa. Ja, precis. Kanske inte största wow-effekten än så länge av att ha testat den. Men det ger ändå lite information och det finns också andra liknande ställen där man kan hitta. Så att jag tycker att det kommer mer och mer information om det här och det kommer också mycket mer om omställningen av flyget och sådär. Även om jag inte tycker att man ser en klar röd tråd om exakt hur det ska gå till och hur snabbt det kommer att ske. Nej, och det händer ju ganska mycket teknisk utveckling inom flyget. Ja. Alltså man vill elektrifiera flyget till exempel, köra på biobränslen och så vidare. För mobilitet i sig är ju också viktigt. Så det finns väldigt, väldigt många olika bottnar i de här frågorna. Ja. Vilket gör att det blir aldrig så enkelt som att säga att vi ska inte flyga. Eller vi ska flyga så mycket vi kan. Utan det finns ju alltid nyanser i den här debatten. Då. Och sen hittade jag också ett forskningsprojekt som jag tyckte lät väldigt spännande. Just det här med att saker och ting som man kan eliminera eller förflyttningar som man kan eliminera. Och då har man faktiskt tittat på vattenkonsumtionen i vanliga bostäder och konstaterat att 60% av varmvattnet som vi konsumerar går åt i badrummet och att vattnet
om vi inte är jättesmutsiga så är det ändå relativt fräscht även när vi har duschat i det. Mm. Och det är ju så kallad gråvatten då. Och hur man ska kunna återvinna det. Så att nu har man ett test faktiskt där man ska ha ett antal studentlägenheter där man ska återvinna gråvattnet då. Så att om man tror att det kan funka, det är ju lite ofta mentala hinder kanske, att det kan tänka sig att jag faktiskt ska duscha i grannens gamla vatten då. Så att det man gör är att man tar det varma vattnet och blandar det med kallt nytt vatten då. Mm. Och rena det. Och sen så återvinns det. Och då kan man ju återvinna. Ser man att ett typiskt hushållsskal kan minska sin förbrukning med vatten med 30 kubikmeter. Och elförbrukning också kan gå ner med en tredjedel. Det och det tycker jag verkar jättesmart faktiskt. Och då undrar alla, vad är logistiken i det här? Det här alltså kommer alltså från Chalmers magasin som vi har hittat den här. Och det är ju så att det här är då den gamla klassiska trade-offen mellan centralisera och decentralisera. Det industriella sättet att hantera vattenkvaliteten, det är ju att på ett ställe göra rent vattnet i ett reningsverk så att man kan använda det till andra saker. Eller att ett ställe se till så att dricksvattnet blir tjänligt för att dricka och så vidare. Men med teknologins hjälp så har man nu kunnat flytta ut själva reningen hela vägen egentligen ut till samma punkt nästan där den konsumeras. Och det kan man ju se också för att det var nyheter senast igår tror jag det var i nyheterna här i Göteborg om att väldigt mycket dricksvatten försvinner på vägen. För det går ju genom ledningar och vissa av dem är gamla och de läcker och att det här är ett problem. Mm. Och jag var inne i stan också och då såg man just att de höll på att gräva upp mitt inne i stan för att de ska byta vattenledningar då för att man ska kunna komma fram. Så att både det man faktiskt kan behålla en stor del av vattnet på samma ställe och bara återanvända det. Och det finns också speciella vattensystem där man återvinner värmen också från gråvattnet innan det sticker iväg. Och det är ju det att man minskar faktiskt mängden transporter då av vatten. Även om de sker i rör så är det ju liksom en process. Med en begränsad kapacitet. Så fort du har begränsad kapacitet så måste du prioritera. Och då kan man väl prioritera dricksvatten och sånt som ska. Och så kan man hantera det andra vattnet lokalt. Precis. Så att det är ett klassiskt logistikproblem. Att centralisera, där är det oftast tvärtom då. Att man har en massa regionlager. För att man måste vara nära kunderna. Det är det här foodtruck-exemplet. Alltså ju närmare kunderna du är, desto snabbare kan du agera. Desto högre service upplever marknaden att du levererar som leverantör. Men med teknologins hjälp så kan du faktiskt lägga ner regionala lager, centralisera och ändå uppnå samma service och ledtider genom att till exempel ha ett digitalt orderflöde, att ha smart plockning och så vidare, dagliga turer från centrallager ute i periferin. Men med vattnet så är det nu tvärtom. Och det är ju rätt så häftigt också just det här med elförbrukningen och så, för att nu börjar vi också se fler solpaneler på taken. Mm. Det finns batterier som ni kan ha hemma. Då blir vi också mer självförsörjande och behöver inte skicka runt lika mycket. Och när vi var i Nya Zeeland i Christchurch och de hade haft jordbävning där så tog det väldigt många år att bygga upp centrala delen av staden för att så mycket av infrastrukturen hade förstörts. Mm. Så att det gör ju också att det påverkar inte bara logistiken, vi blir också liksom som självförsörjande enheter som klarar väldigt mycket mer själv. Mm. Det tycker jag är jättekult. Väldigt kul spaning. Tankar för hösten då? Jo, vi nämnde detta i förra avsnittet, eller förra, vi ska lansera ett nytt format. Hittills i logistikpodden så har vi haft det gamla formatet som jag har kört i ganska många avsnitt där jag har intervjuat personer, intervjuat kändisarna och de har fått berätta om sig själva under en timme. Det formatet har jag gjort över 100 avsnitt av. Fortfarande väldigt intressant, men det kommer att blandas upp. Kommer att göra färre sådana. Mycket på grund av att jag har träffat ganska många olika kategorier av personer. Det finns fortfarande väldigt intressanta personer där ute, tusentals, så att jag kommer inte att sluta med det där. Men sen har vi blandat upp med det här formatet vi har nu, magasin, där det är tänkt att vi ska lyfta fram aktuella saker
Och där ni till exempel skickar in en bild då och säger förklara nu vad logistiken är i det här. Utmana oss gärna. Ni kan till och med utmana oss offentligt genom att posta bilden i sociala medier i vår Facebook, på vår Facebook-sida till exempel, att förklara den här om ni vågar. Så får vi se hur det går. Så det är de två formaten vi har nu. Men sen har vi också ett tredje på gång. Och vad heter det? Ja, det blir Logistikpodden bakom kulisserna. Och där är tanken lite som vi har varit inne på Almedalen och med seglingen. Att egentligen det blir en sakfråga. Någonting som vi har runt omkring oss och tänker vardagligt. Delar av samhället, till exempel sjukvård eller reningsverk eller vatten och avlopp. Det kan vara brandförsvaret. Men det, vi kommer också ha till exempel till hösten kommer vi titta bakom bokmässan. Vad krävs för att det ska gå av stapeln? Så att vi kommer gå in bakom kulisserna helt enkelt och se vad krävs för att producera tjänster som vi kanske inte funderar så himla mycket på logistiken runt omkring. Och det är här vi behöver er hjälp. Vi vill göra korta, max en halvtimme, intervjuer med folk som arbetar med olika saker som kanske inte är det första man tänker på när man tänker logistik. För när man tänker logistik, om inte man jobbar med det, så tänker nästan alla på ett lastbilskapell som det står logistik på. Mm. Och det är inte det vi är ute efter här. Vi är ute efter sjuksköterskan som ägnar sig åt otroligt mycket logistik utan att kanske tänka på det eller veta om det. Hotellbokaren. Vi är ute efter renhållningsarbetaren. Vi är ute efter byggbasen. Vi är ute efter de som jobbar på nöjesfältet och så vidare och så vidare. Det finns logistik precis överallt och vi vill synliggöra det. Precis. Det är vårt mission under kommande året. För det finns ju så otroligt många vardagshjältar inom logistikbranschen som inte räknar sig som logistiker men som gör ett fantastiskt jobb som just logistiker. Så att de tänker vi lyfta fram, blanda upp det med magasin och blanda upp med några stora namn inom logistikbranschen. Så att vi ser verkligen fram emot en fullsmockad och väldigt spännande höst. Mm. Och hör av er till oss i sociala medier. Vi finns på Logistikpodden lite överallt. Det är inte svårt att hitta oss. Och vi tar tacksamt emot både förslag och inspel och feedback på vad vi gör. Är det något du önskar så hör av dig och så hörs vi snart i ett nytt poddavsnitt. Hej då! Logistikpodden.